God morgon, god morgon. Alltså jag har varit vaken sedan klockan 6 och min klocka ringde 6:15. Så jag har legat här och bara, ja, vad ska jag göra? Så jag var det för kört somna om, men kunde frisa om någon? Nej. Så nu har jag legat här och nu är klockan typ 6:15 blir det ju. Jag var tvungen att tänka till. Ja, men 6:15 så att jag ska snart börja röra mig för att jag ska eventuellt ha tagit frukost och ett för ansiktet och sen är det en ny skoldag framför mig. Så det är på väg till skolan och det är lite småkyligt så. Men det är bara så jobbigt att nu ska det bli varmt igen. Alltså nu ska det bli på typ 5-7 grader plus igen. Och man bara, hallå, jag är klädd för flera minus. Och ni bara, så kommer moder och du bara, nej, vi kör lite vårvärme igen. Alltså jag kommer aldrig med på båten. Det kommer bli den kallaste vinter på 5 år. Men det blir aldrig kallt. Eller blir kallt, men alltså det blir inte kallast på 5 år. Det blir plus hela tiden. Men ja, ja. Jag hade också städ. Igår tackade vi av Sandra. Men det var ingen som grät i alla fall. Så det blev inget sånt avslut. Förutom att Melle var på väg att gråta. Men hon gjorde det aldrig. Så jag sprang runt som en liten dår på Högby centrum. Så jag gick efter blommor, chokladar. Och jag ska köpa Red Bull. Nej, de lägger mig inte. Men sen när vi kom till jobbet, hon bara, va? Tror inte ni skulle komma? Jag bara, såklart jag skulle komma. Vi har sagt att vi kommer, då kommer vi. Och hon bara, kan inte ni köpa snus då? Ja. Och då går jag och köper snus till henne. Vi är ändå 18. Vad händer då? Nej, då lägger inte de jävla mig heller. Varför behöver jag aldrig visa lägg förutom när jag är i Stockholm? Då var det såhär, jag ska köpa ett enda glas in i Stockholm. De bara, lägg. Det ligger på hotellrummet. Och man, nej, nej. Men här, jag kan köpa vad fan som helst. Och sen så tjatar mamma på mig bara, du Fredrik, du måste skriva en önskelista till dig själv. Och jag bara, men jag vet inte själv vad jag önskar mig. Så hur fan ska jag kunna skriva en önskelista? Hon bara, skriv en. Och jag bara, jag skriver en julklapp sista då. Då är svenska talet klart och jag vet inte hur fan det gick. Jag tror jag nämnde sms-lån och lyxfällan typ 40 miljarder gånger. Men vad gör de 100 år? Och sen är det likadant med turismen. De har typ... Alltså jag vet inte hur turismen kan komma på med uppgifter. Varenda jävla lektion. Alltså jag har haft en uppgift varenda jävla lektion i turismen. Alltså de tar aldrig slut. Och de slutar aldrig komma. Och de bara, vi är inte klara. Man bara, alltså jag har haft snart 15 uppgifter i turism. Alltså man förstår, alltså vad fan händer. Sen ja, svenska talet gick som det gick. Alltså jag har ingen aning. Jag tror det, som sagt, den där lyxfällan och sms-lån hela gånger. Men... Josefin låg när jag pratade, så det måste ju typ vara ganska positivt förhoppningsvis. Jag vill bara stå där och bara lyxfällan, sms-lån, ränta, livet, ungdomar. Vad fan är det här? Jag säger det. Jag ska lyssna på någon jättekonstig engelska ballader från typ såhär, föreställ dig fornordiska, svenska, och försöka förstå dig på det fast det är på engelska. Det är typ som att försöka förstå sig på finska. Och det ska vi ha uppgifter på. Och bara, den engelska läraren typ älskar medeltiden lite för mycket. Ja. Ja, vi har hittat skolans vilorum, så det finns en säng. Och den här fåtöljen var jätteskön. Just det. Det går inte alltid bra för henne. Sen finns det ett kontaktuttag där uppe i taket. Ingen aning hur vi ser det, men det finns. Och så sitter vårt lesbiska lilla par där och har lite mysigt. Nej, men vi hittar vilorummet. Och det roligaste, jag vet att om det här sen typ ettan, men jag har aldrig varit här inne. Men jag också vet att om det. Ja, men jag har ju sett det, för min förra skolsköterska bara, Fredrik, du är alltid välkommen hit. Och nu kör jag, du är lite trött. Och jag bara, tack. Vad fan är min mobil? Din mobil är någonstans. Men jag skulle aldrig kunna sova såhär. Jo. Det roligaste är ju typ att det är världens budgetsäng. Det är som filt. Åh, nej! Och så packar vi ner filten. Fan, så har vi matcher idag. Ja, då är vi här i skolans djupa, mörka områden. Vi stod dock ingenting, vi satt lite på konstmusik. Här finns skolans växt. Skolans växthus finns där. Det är ett av uppdragen på studentveckan att hitta skolans växthus. Så dit in får vi typ bara gå då, tror jag. Sen finns ett observatorium någonstans i skolan också. Fast inte det där uppe? Jo, men vi har ju varit där uppe, jag hade sett ett observatorium. Alltså kanske ännu högre upp. I ett annat rum, det är ännu mer hög. Vi går ändå gammal skola. Mm-hmm. Ah, den är ju från 1800-talet alltså. Men 1800-talet är ju ganska gammalt. Ja, det är väldigt gammalt, det är fan 200. Jag sa, vi går ju en väldigt gammal skola. 200. Ja, men här är skolans växthus. Jag vet inte fan vad som finns. Kommer du öppna? Nej, det var låst. Fixar jag värsta larmet. Och jag bara, spring! Nej. Vad ska vi göra nu? Vi ska plugga, tror jag. Ja, eller så går vi in där inne. Ska vi gå in? Ja, jag vill faktiskt. Det står en kristall. Nej, jag skiter.
Sara, dö inte. Det är lite sorgligt om du dör. Men ja. Upptäcker jag skolan inte mer och mer. Så är det lite julig mysfeeling. Då har vi slutat för dagen. Jag ska hämta ett paket på stan. Vilket är nice. Måste då få snabbt tala. För min batteri har bara en plupp. Men den tutar fan inte att den har råd batterinivån. Så jag går till Gant och hämtar paket. Jag känner mig så jobbig för typ. För varje gång man går till Gant. Så typ för en sån här märkesbutik. Så typ kollar på en som typ har en dum huvud. Och man bara. Jag ska bara hämta ett paket. Sluta döma mig för min klädsel. Jag får tänka såhär, jag har märkesrock på mig. Så jag får tänka att jag är fin. Men nu ska vi falla ut och hämta den. Du får gå här. Nej, jag vloggar du. Ja, jag träffar Victoria här. Vi ska äta lite, jag har inte ätit någonting. Hon bara, jag har ätit med mig. Och jag bara, jag är ganska lätt övertalande när det gäller mat. Alltså man behöver inte säga mycket. Så jag bara, okej. Okay. Så jag tänkte ta något lite. Jag tänkte bara ta ett dörr cheese eller något. Men det råkar bli en hel meny. Så att... ovanligt. Nej, så nu ska jag äta med lyckliga fet. Så, det var lite... Det var inte planerat att jag skulle träffa Victoria. Jag råkade gå förbi henne. Och hon var tvungen att vänta på sin lektion för lite kul. Så jag har slutat 3. Hennes sista lektion började typ 24. Och man bara, så hon slutade inte typ 4:15 på måndagar. Så man bara, sad for you. Men vad gör det? Jag berörs inte av det. Så nu ska vi hem. Jag hämtade ut mammas paket. Och jag funderar på att börja julpynta ikväll. Alltså inte typ idag, men jag vet faktiskt inte om jag känner att jag orkar. Men eventuellt får ni vara med lite julpyntning alldeles strax. Men I think it will be. Ni vet den här känslan när man har kommit hem efter en dag i skolan eller jobb och så. Och man somnar typ 20 minuter, en kvart, 10 minuter. Ja, det var precis det som hände mig. Jag råkade somna. Så man bara, upp till dig, ser jag bara, typ bara från ingenstans. Bara, vad fan händer, vart är jag? Någonting vibrerar, så var mobilen som vibrerar. Jag bara, vad händer, vad är det? Nej, så jag råkade ta en liten tupplur. Så nu är jag redo att blogga och ta det lugnt och bara chilla och njuta av livet. Jag minns inte om ni minns det, men när jag hade min bloggvecka så hade jag anmält mig till Tobias-registret. Och jag tänkte, alltså jag fick ju aldrig svar, så jag tänkte att, ja, jag kommer inte med, men... Ja, nu är Fredrik inskriven till Tobias-registret och jag har faktiskt kollat det stamceller man ger. Så det var förra gången att jag tror man ger stamceller, men jag vet inte riktigt vad jag skrivit in mig på, men ja. Jag är inskriven och mitt test, vad de nu kallar det, vart godkänt, så att ja. Fel fri till text stamceller från mig. Nej, men vi märker och ser om de behöver stamceller från mig. En sak som jag tycker är kul med såhär Tinder och Grindr och Badoo och vad fan är man kan ha hot och något fanns ett tag också. Det att vissa människor förstår inte när de slutar skriva. Har inte jag svarat på typ 4 meddelanden? 8 meddelanden? 10 meddelanden? 48 meddelanden? Då kommer inte jag svara på 50 meddelandet heller. Och sen bara skickar du, är du inte intresserad? Man bara... Nej, inte riktigt, hör du. Så att människor, snälla nej. Svara inte någon. Okej, jag förstår folk som skriver 2 gånger. Det har jag också gjort, för att ibland tänker jag ifall det inte kommer fram när jag ser väldigt snygga människor. Men alltså, mer än 2 gånger. Och sen är det bara skicka frågor, tänka frågor, tänka frågor, tänka frågor. Och man bara, hör du. Och sen kanske du är jättegammal eller har inte någon bild. Eller har du en bild på typ en park eller någonting. Man bara, hör du nej. Så att, lär er. När man ska sluta skriva. Gör oss alla en tjänst. Sorry och gör er besvikna guys. Men det blir nog ingen julpyntning idag. För klockan är... 7:30. Och jag har fortfarande inte börjat. Och jag känner att det går inte. Jag har lite julklappar där i hög. Hoppas ingenting såg då att jag får typ censurera. Men det är mer än 2 julklappar. Bara att jag har typ lagt allting i en stor kartong. Istället för att jag har massor med små kartonger. För massor med små kartonger är lite onödigt. Men jag tror att... Det blir julpyntning i helgen, så att eventuellt får ni inte vara med på det, men vi märker lära oss igen när jag gör det. Är det bara jag? Eller tycker ni människor med glasögon ser typ bättre ut? Alltså det kanske bara är jag, men alltså, jag tycker det ser sjukt mycket gulligare och bättre ut när jag får med glasögon. Alltså det, jag alltid har haft glasögon i mitt liv. Alltså när jag var yngre så var en av mina största drömmar att ha glasögon och tandställning. Tandställning har jag aldrig fått för att ni...
Alltså jag har ju ganska raka tänder som man kan se. Och jag har aldrig haft tandställning, men jag försökte tvinga mig till hans läkare. Hon bara, nej, nej, nej. Och jag bara, jo, jag vill ha. Hon bara, nej, nej, onödigt. Men jag fick aldrig så. Så klockan är lite efter 8 och jag ska nog inte julpynta om mitt rum. Det blir nog någon annan dag, för att just nu, jag bara, nej, jag kommer inte hinna. Jag måste ju göra ordning här. Och liksom. Så jag vet inte heller vart jag ska ha min lilla julgran, för att jag har en sån här jätteliten julgran, kanske typ är 30 cm hög eller någonting. Alltså jag vet inte riktigt, men någonting sånt. Och vart fan ska jag få plats med det? Nej, ingen jävla stans. Tack för att ni kollade på den här videon. Det var jättegulligt av er. Och glöm inte att gilla, kommentera ner för att ni gillade den. Trycka här för att komma till föregående video för att ni inte har sett den. Eller trycka här. Prenumerera på mig ifall du inte gjort det. Eller är ny på kanalen, så skulle det vara jättegulligt. Så hörs och syns vi i nästa vlogg eller video. Beroende på vad du ser. Puss och kram. Glöm inte bort att jag älskar er. Glöm inte att dela.